till inventory också under tiden du färdas. Det kan du inte med de andra knapparna eftersom just tillbaka-knappen är... den är ett tick snabbare. Eller den är ett tick långsammare med den här railen. Vilket gör att den är ett tick närmare. Så, nu när vi har den här frakten här. Vi har fortfarande kvar vår kista och vi kan välja väg igen. Så vi tar och åker nästa väg. Och då kommer kistan åka med oss. Och den kommer åka med hela tiden. Härifrån kan vi inte nå den, vilket är lite sorgligt. Nu råkar jag sätta ut i block där. Det kommer Evelyn störa sig på. Gör de på streamen och se var du sätter ett block. Precis utanför ringshop. Så nu ska vi se. Den här vagnen rör sig inte bakom någonting. Det är en kritisk process att den inte gör det. Och så åker vi in här. Zink, och den åker in där. Så det fungerar. Och här har vi då. Nu kan vi komma åt vår kista igen. Och vi kan åka nästa rörljus. Men jag vet att de här rörljusen är inte klara än. Så jag hoppar av här. Och det som jag hade tänkt att bygga nästa gång då. Alltså så fort det här är klart. Då kommer jag börja bygga det här. Och det är att det ska vara en slutstation där också. Det ska vara en station vid mitt ställe. Där det finns två knappar där jag kan klicka av vagnen. Så att den åker väg in i mitt ställe. Och automatiskt tömmer sig. Och sen när den automatiskt tömt sig. Så ska en lampa börja lysa när den är tömd. Eller att den släcks när den är tömd. Och då ska du kunna trycka på en knapp för att få vagnen att färda tillbaka sig. Så att du slipper och ens gå in i ditt hus för att tömma en vagn. Så just nu till exempel, ja, nu kan jag ända hela vägen hit med ett extra inventory, hur lätt som helst. Och det här kommer liksom stödjas av hela staden till slut då, så att jag kommer kunna ha med sig, eller man kommer kunna ha med sig de här vagnarna vart som helst, överallt. Så det kommer vara helt underbart. Jag hade ingen hunger på grund av att jag satt i en minecart. Man har inte en hunger då. Det är bara för att hästar har nu uppdaterats så att man inte ser sin egna hunger i en häst. Vilket gör att alla ridbara saker ser man inte sin hunger i längre. Men nu fick jag tillbaka alla mina grejer till mitt hus här. Hur lätt som helst, men tack vare enmans transport. Vilket jag tycker i alla fall är hur grymt som helst. Så fort det här kommer vara klart överallt så kommer det vara väldigt användbart. Just nu så är det inte så extremt användbart. Det fungerar till den här lilla biten jag gjorde. Och det här var längsta biten det fungerar på än så länge. Men så fort det här fungerar överallt, då kommer det vara underbart. Och så fort jag har fått igång de här grejerna som gör att man inte behöver flytta sig i vagnen alls, så kommer det vara ännu mer underbart. Jag vet inte riktigt hur de grejerna ska fungera, för att man vill ju inte sitta på spåret under tiden den lastar av, vilket avlastningen kommer ta ganska lång tid. Så att jag funderar på antingen om man hamnar i ett rörljus och du väljer att lasta av, då kan du åka in i en parkering och stanna där så kan folk åka förbi under tiden. Eller att du stannar i ett rörljus och du kan skicka iväg din vagn och sen åka vidare och åka runt några varv eller liknande och sen komma tillbaka och hämta din vagn. Jag vet inte riktigt vad man tänker liksom skulle vara det mest nödvändiga. Förut har vi haft snabbvägar ut till den här, till den här vägen. Vilket var hur bra som helst. Man kunde snabbt komma dit genom att bara i sitt hus bara gå ut här och åka upp i en vagn. Beroende på om du vill åka till snabbvägen eller om du vill åka till den vanliga vägen. Men nu kommer det vara ännu mer avancerat system för det istället. Man skulle till och med kunna göra att man kan åka hit. Eftersom jag ställer sten så skulle man kunna göra att man kan hamna i ett rörljus här. Och du kan klicka på en knapp för att köpa sten. Och då kommer en kista upp hit där du kan ta din sten ifrån. Eller om du kan klicka på en knapp ifall du har en kistvagn med... om du har en kistvagn med dig och den ligger i parkeringen, så kan du klicka på en knapp för att skicka iväg din kistvagn för att fylla på den med sten. Och sen ha ett betalningssystem här uppe. Så du slipper gå ner och du slipper fylla på och du slipper göra någonting förutom att bara vänta på att stenen ska fyllas på. Vilket skulle varit helt underbart. Och samma sak är ju det som kommer i princip hända här borta vid Evelyns shop, fast lite mindre avancerat. Drive-through. Det vill säga du kommer kunna ha din kista som en kundvagn. När man åker in, då borde man kunna åka här. Du hamnar i ett rödljus där du får välja om du vill åka in i drive-thrun eller inte. Och om du åker in här, då kommer du åka in i hennes shop. Och här inne så kommer din kista åka på sidan igen. Precis som den gör överallt annars. Och då kan du handla ur kistorna istället.
Då är det inga automatiska knappar och grejer. Men jag vet inte, vi kanske gör det här med. Jag har ingen aning, men jag tvivlar på att vi gör det. Och då kommer det vara så här ett ställe där man kan köpa med direkt i vagnen. Och sen bara klicka på en knapp för att åka iväg igen. Så att folk slipper gå ur vagnen när de ska köpa mat och så vidare. Det är nog i princip allting som är min plan just nu. Jag tror det här systemet kommer hjälpa ganska många. Även om många inte förstår hur det fungerar, så tror jag fortfarande det ändå kommer liksom. Så länge man vet hur man använder det, så behöver man inte förstå hur det fungerar. När jag planerar att avsluta streamen, jag planerar att avsluta den 00 som vanligt. Så det, ja, det är en timme kvar. Jag vet inte, Softis har inte sagt någonting. Det verkar vara han, alltså det var han som ville vara med i streamen, så att jag tror han skulle sagt någonting ifall han verkligen ville, eller om han han kanske glömde av, jag vet inte. Men oavsett så spelar vi på 90 GQ nu också, så att det kanske inte är riktigt tiden då för att dra in honom. Så här är Evelyn. Hej. Hej. Kan jag ta och köpa biff av dig, eller hur mycket kostar det? Jag vet inte, just biff, eftersom det inte är jag som levererar den. Jag är helt inne i mitt byggande nu. Vad är det för grott? Varför knäckte du nacken nu? Nej, vad snackar du om? Jag har alltid sett ut så här. Är smör inne? Nej. Men vi kan kolla man in på Skype. Marcus, vilket språk kollar du Frozen? Jag kollar på engelska. På bio. I 3D. Så det var helt underbart. Typ alla filmer är bra i det, den setupen. Jag svarar alltid medan jag ställer frågan som nu. Nu ska jag gå tillbaka till min shop. Ah. Har du F5 på nu? Nej. Okej. Jag ska nog fixa alla mina resten av transportgrejerna. Den här vägen ska nog rivas. Eller... Om vi hade ett rödljus här... Och knappar till mitt ställe... Nej, det blir för mycket. Det här börjar bli för mycket jobb än för mig. Liksom. Och då är det för mycket. Okej, jag måste designa det här fint också. Hur ska vi designa det här? Det kommer bli jobbigt. Okej, okay, två stack för en diamant. Två stack för en diamant? Mm. Okej, okay, det är ganska bra. Då ska jag ta och fixa lite diamant så jag kan handla med. Köp inte två stack då, för det blir väldigt svårt att dela upp en diamant på tre personer. Eller ja, två bärs blir det, för det är bara jag som är det som har dinen. Ja, det är med, så. Jag kan köpa fyra stacks och så har jag lite lager. Good. Eller så bara väntar ni tills det blir folk som köper mer stacks. Mm. Varför har du inte den nya lurar? För att det är Evelyn som använder dem just nu. För att de har mikrofon på sig. Den här har också mikrofon på sig, men en riktigt dålig mikrofon på det här. Och det finns säkert många som tycker den här mikrofonen på de här Siberia-hörlurarna är bra. Och jag har hört att den är bra. Men jag har också hört att de är väldigt olika beroende på vilka hörlurar du har. Alltså, det kan vara exakt samma hörlurar. But
mikrofonen, alltså den är ändå väldigt olika bra beroende på vilket par du får bara. Så det är lite dåligt. Och jag har fått ett par som är riktigt dålig mikrofon på. Jag har hört folk med bättre mikrofon än detta, mycket bättre mikrofon än detta. Den här är riktigt dålig. Den är så basig att jag kan knappt prata den liksom. Så mikrofonen på de andra, de nya högtalarna är mycket bättre. Det är det jag tycker är bra med de andra hörlurarna faktiskt. Det är nästintill det enda som är bra med den. Jag tycker ljudet inte är så bra i de andra, men mikrofonen är skitbra. Och det är den ni hör Evelyn just nu. Ska du på DH Summer? Antagligen. Vi har gått på varenda DH sen vi kom på att vi kunde gå på det. Det vill säga typ hey. Fem olika DH eller någonting tror jag. Skönt ligger den kistan där borta. Nej, öppna inte. Hur ska jag köpa köttet då? Det är ju massa jag har köttet här, jag har köttet här. Två stacks. Så fyra stacks. Ja. Thank you. Åh, gud, men shit. Smurre, vi kom in på Skype. Bra mycket lika med bra stream. Det håller jag definitivt på med på. Därför har jag beställt nya mikrofoner här, så hon behöver inte sitta i det andra rummet. Fram till... Så blir det måndag eller tisdag antagligen när jag får de mikrofonerna. Och det har jag väntat över en månad nu. Tack vare Andrea som beställde samtidigt. Och han beställde saker som de inte hade i lager. Och bara för de inte hade i lager så väntar de en månad tills det skulle komma i lager. Så tack vare det. Tack vare 50%, 50 kronor mindre frakt. Så fick jag vänta i en månad längre för att få det. Vilket är riktigt störande. Och det är också därför jag inte riktigt kommit igång med den här streamen så extremt heller. Jag vill ha ett fint GUI också som... kan göra den här streamen lite finare och så vidare. Men just nu har jag i princip ingenting. Det är liksom, ni ser ju bara Minecraft. Dock tycker jag det ser ganska fint ut när det bara är Minecraft. Och mig i green screen ser ju också okej ut. Jag får nog fixa en green screen lite grann också. Men förutom det så tycker jag det är bra. Vad har du beställt om och vad heter de? Jag har ingen aning vad det heter. Det är Behringer mikrofoner i alla fall. Tre pack. De kostar 400 för tre mikrofoner. Så mitt mål är att man ska kunna sitta tre personer i samma LAN-rum, spela bredvid varandra och ändå spela in. Det är mitt mål. Ja, Marre. Hej, Smurre. Nej, inte hey. Marcus igen. Visst såg du min fina tabbe, Mark? Ja, du var starset i dine. Va, hej, Smurre. Du bara... Nej. Vet du, pinsamt det blir bara för jag hade skrivit in i survival bara, alla bara, ah, kan steps det lite på survival. Jag bara nej, han är inte där inne. Och så typ, och jag tabbade efter ditt namn, men det kom aldrig fram, så jag bara vad fan? Ja, tack Evelyn. Tack. Kasta en jävla harmless potion på mig. Och öppnade du den? Ja. För jag tänkte säga det. Tänkte säga vad då? Nej men vänta, jag har en dubbel ljud här. Så jag tänkte säga det att det får inte försvinna mer kött nu, för att allt kött vi har typ så tre stacks bara. Jag kan dra bort och stå FK ett tag. Ja, du får börja leverera, du vet. Ja, jag ska göra det. Du vill leverera grejorna. Vad heter det, men alltså. Alltså det är så jävla jobbigt. Colmerch buggar upp ibland och det är mycket. Och sen så får vi inte serverdatorerna och vilja skriva ut OÄÄ. Och vi vet inte vad problemet är fortfarande liksom. Mm. Det suger då sig och ska... Vad heter det? SG:n är lite buggar just nu. Ändå spelar folk. Det är nice. Men alltså... Man blir lite så här... Alltså det är fortfarande bättre nu än vad det var innan. Mhm. Det är bara att liksom, det kommer fler problem, men de här problemen är inte lika allvarliga som de som var. Alltså förut gick det bra, men det var liksom allmänt lite lägre kvalitet på allt.
Men nu är det liksom, nu är det ganska hög kvalitet på allt, bara att det är lite problem på vissa grejer. Ja, vänta, livestreamar du fortfarande? Ja, jag livestreamar. Så jag tror att du sa DASE istället för det andra ordet. Jag tänkte också på det. Jag tänkte direkt på det. DASE är inte så jävla dåligt ord typ. Nej, men vi har ju fått den nya, alltså survival-servern, men det är bara att den ska fixas i ordning och vi vet liksom inte själva varför vi inte får det funka, men alla andra har ju sitt fungerande med OÖ och massa sådana grejer. Ja. Så vi är lite fundersam, vi sitter, jag och Snus 96, vi sitter ju nästan och sliter håret liksom för att försöka komma på vad vi kan få det att lösas på. Liksom. Ja. Så det är det som är... Men Evelyn, jag går och ställer mig AFK borta i köttfarmen så att säga. Så gör det. Bara breeder sönder tills det kommer en massa... Ni kunde inte ha varnat mig att du liksom... Du, vad heter det? Livestreamar samtidigt. Jag trodde du visste det. Jag tänkte det över dig. Mm, nej, alltså jag trodde du hade slutat livestreama för länge sedan. Jag slutar alltid vid 00. Så. Men det är lugnt, du sa ingenting konstigt ändå. Nej. Man vet aldrig. Never know. Ja. Nej, usch. Det är mycket att göra också. Mm. Det blir det när det är allmänna server. Mm. Fast när man får allt rullande så är det lugnt. Ja. Och sen kommer det uppdatering. Och shit! Nu ser jag. Ja, då är allting bara borta. Man bara, nej, jag orkar inte. Fast nu är det lättare att ha en uppe server för att folk kan dra tillbaka till den gamla uppdateringen. Det kunde inte folk förut, eller var liksom, nu har man profil för olika Minecraft. Fast det gick faktiskt förut också, för det fanns ju så här egna launcher som folk gjorde som gjorde att du kunde dra tillbaka. Ja, men då var det ändå liksom jobbigare än vad det var nu. Ja, fast det är fortfarande folk som inte vet om sånt. Ja, det är sant. Fast ja, så fort vi får igång en fungerande hemsida och grejer så kan man ju göra sån guider och grejer. Ja, eller hur? Jag tänker också det att det behövs mycket guider, liksom typ hur donerar man, hur gör man det här, hur lämnar man det här spelet, hur fungerar det här spelet, typ sådana grejer. Mm. Det är typ sådana grejer man lätt skulle kunna göra, typ sätta olika 90G-kur på och göra sådana saker för kul bara om de känner för det. Mm. Vi har ju 90G Open-kanalen, så tror jag. Har du den eller? Ska se. Hur ska man lyckas designa det här? Kanske jag fixar de andra sidorna innan jag kan designa det. Den sticker ut mer där. Men Evelyn, vad tycker du om det jag sa innan? Vi kör 50-50 och blir det ojämnt så tar vi varannan gång en mer. Ja, alltså... Beroende på vad det är. Alltså, jag vet inte om det är kött. Vill du bara ha köttet eller vill du ha pumpapaj också? För jag har massa pumpapaj. Alltså det är ju kött och pumpapaj som... Okej, men då snackar vi pumpapaj också då. Okej, bra, då vet jag det. Jag trodde vi snackade kött bara först. Ja, alltså så länge det går att dra ihop någonting så... Ja, självklart. Men alltså jag tänkte mer så länge det finns beroende... Alltså, oh my god, jag är dum att öppna min egen fälla. Jag tänkte inte att man kunde liksom... Jag tänkte mer på att du tar din del som är från alltså, som är alltså från bröd och såna saker, det får du behålla helt själv, men allting som går från kött och pumpapaj och sånt, det splittar vi. Ja. Det är det jag tänkte, annars liksom brödet, jag gör inte bröd. Va, nej. Alltså du kan visa allt. Ja. Nej, men jävla långt att åka bara. Jag fixar ju brödet och det. Behöver du morötter? För det har jag också. Nej. Jag har så här förminskat min morotsfarm. Bra. Just nu har jag 2 dubbelkistor fulla med svamp. Så har jag en dubbelkista med potatis och en med bröd. Mm-hmm. Alltså det är de som står framme. Sen så har jag bak på lagret också. Mm. Så det är snart time att öppna alltså. Ska bara fylla köttkistan. Du råkar inte ha typ en få, vad heter det, looting 3-svärd eller någonting? Nej. Jo. Har du? Hade jag visst på mig. Ja, ah, nej. Nice. Typ helt låna den. Om man skulle kunna låna den så skulle det kunna gå mycket snabbare. Gör det, kom till shoppen bara. Ja, vad fan, jag är ju nästan framme borta.
Är det vid Avalon? Ja. Okej, jag kommer dit istället för jag har inget att göra. Jag ska bara... Marcus har min kart. Marcus? Just det. Men hade du... Jag hade en på mig här. Har du... Jag tänkte att jag kunde lägga den i din Ender Chest, men det kan... Nej, jag har ingen Ender Chest i min butik. Det behöver jag också. Ja, just det. Måste investera i det. Mm. Hur gör man en sån då? Nej, ingen av oss i streamen röker. Nej. Jag är så emot rökning. Aldrig någonsin. Jag skulle aldrig någonsin vilja vara i närheten av någon sån liksom äcklig sak som en cigarett i min mun liksom. Nej, jag hatar det. Det var en gång, det var faktiskt ett ironiskt. Lyssna på det här med barn. Det här är viktigt. Jag gick utanför min gymnasieskola så här, och en bit ifrån har vi så här lågstadieskola för typ från dagis upp till nian eller något sånt där. Så står det folk ifrån femman så här utanför min skola för vi har så här passerkort för att gå in, så jag ska ut och så ska jag gå ner och köpa en cola. Så kommer en liten kille fram och bara: "Har du cig?" Man bara: "Inte du lite för ung för att röka liksom?" Han bara: "Men har du cig?" Jag bara: "Nej, jag röker inte." Han bara: "Fan, vad tråkig du är liksom." Säger bara det att rök fan inte och så. Fan, vad tråkig du. Ja, men det kändes verkligen så här bara wow, en i femman kommer fram liksom och frågar om cig. Det känns lite så här. Alltså, kan inte ut och vara så gammal liksom. Nej, alltså man ser folk här utanför hela tiden som så här röker och de ser ut att vara typ liksom 10 år typ. Jag tycker det, alltså, det känns som det är så här att så här, unga barn som är typ 10-15, de kommer mer in i gänget bland sina kompisar ifall de röker. Men alltså hela världen som är mer än 15 år kollar ner på en. Och resten av livet så kommer folk hela tiden kolla ner på dig eftersom du röker liksom. Bara för att alla andra ser det liksom som en dålig grej. Jag har aldrig rökt. Jag höll i en cigarr en gång åt min farsas kompis för att han skulle knyta skorna, men det var allt. Jag har aldrig prövat. Jag har aldrig snusat heller. Nej, inte jag heller. Och det är liksom det mesta jag har någonsin hållit i en cigarett är typ bara ifall någon har så här fimpat i en sandlåda och så har lekt i den sandlådan liksom. Det är typ det mesta jag någonsin pillat ens på en cigarett. En gång bad min kompis mig att hålla hans cigarett, då fimpade jag den och sa nej. jag tog den fimpade. Jag var nej. Nej, så det är små barn. Det ska ni inte göra. Bara en varning att det inte är bra. Ja, det är liksom... Ja, nu har vi så här riktig hjärntvättning här. Gör inte det. Lyssna på vad Stamsite säger och alla i hans stream säger också. Alltså, det är liksom... Det är inte värt att vara med i gänget när man är barn ifall det ska förstöra resten av livet. Liksom, det... Alltså, det känns fascinerat. Man bara, ja, men jag röker för att jag vill vara med i gänget. Alltså det är det dåliga gänget då. Alltså det är inte det gänget som är värt att vara med. Nej. Om det roliga är att man ska stå och röka. Jag menar, jag var mer den som spenderade tiden med mitt gäng och sitta och spela Xbox. Det var mycket mer liksom, kul. Här, jag och tre av mina kompisar, vi satt alltid och liksom spela Xbox och sådana grejer. Vilket ledde till att man blev utstött på något sätt ändå för att typ... Liksom, de andra som rökte och höll på att vara så här ute och festade och grejer, de bara, men de ska inte hänga med, de nördar bara sönder spel och grejer. Man bara, ja, okej. Tack för den. Så, och kolla, vem av oss som sitter och livestreamar nu, liksom. Vi som inte rökte. Ja, för 1600 pers. Ja, det kallas att falla för grupptrycket. Och det är en annan så här sak, liksom. Okej, vissa kanske inte vill röka, men de faller för grupptrycket. Och liksom, då måste man ju själv liksom typ träna upp att vara mer självständig. Alltså att kunna ta vara på sig själv istället för att göra det alla andra gör. Liksom hitta din egna väg och ta den vägen istället. Hitta lösningar på problem som folk inte liksom hittat innan och så vidare. Liksom. Kolla på Marcus. Han gjorde sin mest kompakta röjus han någonsin gjort. Det är vad han gör istället för att röka. Om jag skulle röka, då skulle jag aldrig komma på det. Skulle jag inte haft tiden att komma på den där. ska vi se. Hur man gör sån här röjus. Behöver jag redstone till det? Behöver jag nog. C4.
se. Var det den lådan vi gav allting? Nej. Nej. Var den här? Så vi ser. Det måste vara, om jag gissar rätt. Det är just det, guld där. Guld där. Möter du mig någonstans, Mulle? Så ja. Om du, jag kan vet du, beskriva vägen när du är framme vid Avalon. Du ska inte gå ut ur nederportalen i alla fall, kan jag börja med att säga, för det är bara onödigt. Ja, jag såg att du hade en värld som var, jag skulle säga, bra smulles värld hitåt, typ, när jag var där förut. Ja, nej, det är inte den. Det är mitt och Jakobs, ett gammalt ställe som typ bara står och förfaller. By the way, Smurre, jag tänkte fråga, har du något guld? Nej, det har han inte. Jag ser jävla mycket kist. Där, jag har 24 block. 24 block av guld. Mm. Skulle jag kunna byta det mot någonting med dig? För att jag behöver skitmycket power rails. Ja, jag ska kolla bara vad jag har, vad jag behöver typ. Jag vet faktiskt inte vad jag behöver just nu. Men till någonting kan vi alltid diskutera fram. Ska vi se, jag behöver sånt också. Ja, för att mina, jag fick 25-26 guld av var det Kanto? Tror jag. Lines alltså. Ja. Mm. Och det räckte ju till 24 rälser eller någonting. Men ett rörljus använder ju åtminstone en stack. Liksom. Och jag ska göra tre rörljus till och roadport blir det så. Och sen ska det ju tillverkas nya rörljus också efter det. Så, alltså ställen som inte haft rörljus innan. Mm. Så det har du fått det av Danne också eller? Nej, jag har inte fått det av Danne. Men jag tror han kunde i alla fall byta mot diamanter. Vilket jag inte har så mycket av heller. Så jag får gå ner i gruvan och hitta massa diamanter. Ja, Linus säger diamanter. Så det får bli diamonds kanske. Ja, men det är det. Han har väl bytt mot diamanter. Men det är ju förståeligt. Vad ska vi annars göra liksom? Men hur mycket kan jag byta för diamanter? För att 10 guld mot en diamant, det känns väldigt overpriced. Mm. Med tanke på att guld är typ inte ens valuta längre. Ingen använder guld som valuta längre. Okej, men vänta lite då, Marcus. Du gör så här, Evelyn. När du kommer ut när du kommer ner från vägen som går till Netherhubben så att säga. Ska jag gå ner från den trappan? Ja, ner för trappan när du kommer från railen. Spring. Så ska du ner där och sen ska du till höger när du kommer rätt ut där. Så ska du springa till höger tills du ser en väg med, det är så här en väg som är gräsad, med gräs typ. Mm, du ska följa den, men du ska inte in genom den portalen. My gosh. Du ska lite smått bakom den typ. Du ska liksom in i berget där någonstans, ska finnas en gång med typ så här sten. Det är inte alls långt bakom den liksom. Det är jättekort bakom den. Det är lite stenslabs. Det är stone slabsen, ja. Precis, det är de du ska... Följ den vägen bara, så när du har följt den vägen så kommer du komma till... vad heter det, en portal. Och det är inte min portal. Jo, men det är min portal. Men jo, vi kan väl komma fram på något pris. Jag måste bara tänka 24 gånger 9. Det är... Jag kan dra fram miner. Ja, jag är redan på väg. 24 gånger 9. 216. Det är 216 alltså. Alltså, jag vet inte. Guldet använder ju inte ändå. Det använder inte guld till någonting. Eller så kan man bara vara snäll. Är det den här portalen ska gå igenom? Genom portalen. Jag menar, det är ändå railroad som... Marcus fina nya rörljus. Ja, fast sen bor ju också... Smurre kom in i Avalon-distriktet då. Ja, jag kom in i Avalon. Så egentligen inte det är hans kommun. Så han inte, kolla. Precis när jag säger det så bara kolla chatten nu. Haha. Va? Vadå? Ja, jag vet. Jag tänkte, vi ger det till dem. Nu tycker jag med. Då kan vi kanske vi får bli en del någon gång. Evelyn, jag sätter upp alla mina söta kossisar. Kossisar! Ja, de är inte sötare än mini-TNT. Mini-TNT! Fast de är inte sötare än mini-creepers. Nej, de är fan. Men Evelyn, här, kom och kolla här. Jag ska visa här nere så har jag min pumpafarm. Här nere ett steg. Så. Men vi kan donera det. Det är lugnt. Jag tror inte vi använder det till någonting ändå.
Ja, allting tror jag inte jag kan donera, för jag ska nog, nej, hästar behöver man. Alltså, jag behöver definitivt inte allt. Under Stone Stabsen där är min jättefina pumpa farm. Finns en trappa ner här. Men trappa ner, det är en stege. Kan du ta med dig nästa gång du kommer hit då, eller? Eller så ber jag bara Evelyn ta med. Jag tänkte, det är därför jag stannade mest. Ja, det är därför du, ja just det, du är på väg dit. Ja, det är därför du ger vägen. Här har du alla mina fina pumpisar. Nej, har du typ tom inventory, eller för kan du ta med dig jag lite? Jag har väldigt mycket i min inventory faktiskt. Fuck. Det sög ju. Jag tänkte bara nämna svärdet. Jag trodde du skulle typ möta mig vid Railroad eller någonting då därför. Ja. Nej. Oh, ja. Vad bra, då kan jag få kött mycket snabbare nu då. Men Evelyn kan ta med sig. Det ligger i den kistan. Här, den som jag står i nu. Hur mycket ska jag ta? Jag tar allting. Okej. Okay. Jag ska inte ta med mig någonting mer, typ lite kött. Så jag har typ... Okej, okay, jag har fullt inventory. Ja, men du kan ta med det här. Ta med pumpapajerna som är här. Och ta med så mycket du bara får plats. Men det finns alla kistor här, tror jag. Så. Bra. Bye-bye. Nu ska jag hitta tillbaka också. Det är inte så svårt. Där är... Ja, alltså, portalen är just här. Jag tänkte på det. Hejdå. Springer vi här? Nu ska vi se här. Kan vi först täppa igen det här, för det vill inte behövas. Där är kopplingen. Vi behöver en till koppling här ovanför. Till koppling ovanför det här. Den här kopplingen behövs inte. Vi sätter upp dem. Vi sätter sån där. Ja, den samma där under. Den här går alltid i vägen för den här. Så måste fixas till för den. Ja. Marcus. Ja? Vet du om Johan använde MC med? Men han hade Majera. Nej, jag har ingen aning om det faktiskt. Som sagt, vi ligger i en jävla kris med det. Vi får inte kärnorna att arbeta tillsammans heller, eftersom att Minecraft är uppbyggt på enkärnigt. Men vi kan inte dela upp allting till miniserver hela tiden, som typ SG och HG och sånt där. Ja. Och typ survival så har vi en skitbra server för det, men vi har ingen lösning till direkt hur den ska hjälpas åt att arbeta på alla servrar. Eller alla kärnor. Det är sikt. Mm. Och alla andra survival-server som kör så där stort, de överlever ju, men ingen av dem vill ju hjälpa oss, typ. Så vi är lite så här help in hand, liksom. Vi tar emot alla förslag som går. Ja, du kan alltid fråga, Valpskott, men jag tror inte det var han som riktigt hull i det heller, så... Nej, det var jag inte det, va? Jag tvivlar på att det gör så stor nytta. Med tanke på att jag frågade honom och han sa ju vad han hade gjort för att få det att funka, men det funkade typ inte för oss. Ja. Då ska vi se. Den ut. Den ut. Väg för den. Den här ut. Och väg för den. Den här ska gå där. Den ska gå där. Ska gå under till dit. Den här ska kapas av ett steg. Och där har vi den kopplingen som fixar till den. Sen behöver vi den här. Ska in den här med två enkla steg. Och en repeater där. Dit. Det här är min mall för den. Nu ska den här också in där.
Och vi har... Facklan är där. Hur gjorde vi med den andra? Jo, vi gjorde den... Hur gjorde vi med den där? Där. Vill han så, ja. Frågan är, behöver den här en sväng? Vi kollar. Där och sen en liten väg upp hit. Det regnar, det regnar. Den är ju rätt där nu. Alltså, det jobbigaste av allt är att ägg inte stackar 64. Fy fan, jag hatar det. Ja, det är störande. Det är jättehemskt, för när man ska pumpa paj så bara, ja, men nu har jag gjort bara 3 stacks och jag har hur mycket pumper som helst. Det är liksom, det är inte kul. Man står där och väntar och så bara, nej, ja, just det. Ja, måste ha fler ägg. Men ägg har jag inga problem med i alla fall. That's good. Så där, nu borde den här vara fixad. Så vi har 3 knappar. Både de, parar de. Den. Good is good. Och vi har den här. Du har rätt mycket folk in idag faktiskt. Jag talar om det. Ja, det har varit värst mycket folk in de senaste dagarna. Mm. Dock vad de gör, det vet man inte. Nej, det har man ingen. Det har man ingen aning. Men Evelyn, så det är pumpapaj och kött alltså, som jag ska foka då? Eller jag och Linus ska foka på? Hon var död. Ja, hon är lite död. Sa ni någonting om mig? Ja. Jag lyssnade på några roliga frozen-grej. Jag frågade en fråga. Vad frågade du för fråga? Vad du frågade för fråga? Jag frågade om det bara var pumpapaj och... kött alltså som du behövde. Si, senor. Och det vill ha så mycket som möjligt. Si, senor. Nästan som man borde göra en... Alltså, jag vet att det inte går med tanke på att du är alldeles för nära Nether i... Eller Netherportalen i Nurethia. Men jag hade gärna velat haft en Netherväg från mitt place bort dit, men... No, senor. I never signed a contract. Nej, du behöver inte, Linus, men jag måste. Du, plus att jag äger de närmaste dagarna. Men de närmaste dagarna? Ja, fram tills han blir självständigt gul. Det här var ju weird. On the road again. Men när jag ändå åker på railroaden så ska jag göra en sak, BRB. Akta bara så att du inte... Ja. Ska inte förvåna mig om jag åker tillbaka hela vägen med en sån här AFK bara för att det kommer, vad heter det, sån här jättefina som... Jo, det finns alltid risk för det. Men det gick inte med de där traktorerna eller? Nej, de verkar inte fungera så bra. Dock, så i uppdateringen ska det vara mycket bättre med att de absolut inte spanar på spår. Det är skönt. Ja, det är skönt. Dock så har jag också fastnat i min redstone manik. Vi gör så här. Hugger ett hål i botten. Just Linus, om du sitter och tittar på streamen, vilket du troligtvis gör, för att du hör vad jag säger med honom här. Du kan ju säga så här att du har skrivit på ett kontrakt så länge du använder mina diamanter som under den tiden är våra, så att du vill använda dem. Men du kan ta det resten av det. Vill du visa i webcamen? Det man ser är... Där är jag.
Hej du. Hej. Hej. Kolla, vi ser nästan ut som de där uppe. Bara nästan, Marcus. Mm, min blir så här platt och konstigt av headsetet. Ja, men det är säkert mitt också snart. Hur finner? P12 betyder fjant, tönt, idiot. Nej, P12 betyder att man är pojk och 12 år. Det var alltid det där det kommer ifrån. Då var det ju så här när man satt på typ... Det associeras, fast även det associeras ju faktiskt till... Hon kan inte höra dig. Nej, men det P12 associeras till liten irriterande pojke. Så oftast vid 12 år för att man inte har kommit in i målbrottet. Ja, alltså man menar ju inte att P12 är det dåliga uttrycket, utan man menar att pojkar i 12 år är allmänt dåliga. Det är det liksom som är uttrycket, om man säger så. Så när man säger P12, då menar man ju liksom att bara generellt pojkar i 12 år brukar vara väldigt liksom irriterande, störiga. Ja. Inte för att jag någonsin använt det uttrycket dock. Jag använder det alldeles för ofta. Nej, aldrig någon sagt P12. Jag tycker det låter så jävla fult. P12, liksom. Åh, du kan ju vara svarsäde. Jag kan sitta fast i medierna och sen på gång. Det är bra. Hey, by the way, om du vill ha någonting att göra så kan du riva det här huset. Eller det här huset. Ja. Så måste jag inte ha tillräckligt med utfyll. Ja, jag menar inte att du får det. Jag menar bara ifall du har någonting att göra. Men jag måste lägga in något. Ja, men det gör vi. Lugnt. Oj, oj. Vi har ju transporttåg nu. Marcus. Vad säger du? Linus är klar med hela muren. Ja. Ja, han skrev det precis. Gud. Han gör jävligt mycket. Så jag sa att han skulle vara aktiv. Ja, fast frågan är hur länge han är aktiv. Ja, det är, man är alltid aktiv i början. Då är allting nytt liksom. Men vi frågar hur länge han är aktiv. Vi frågade om jag fick äta malänge. Tänkte du fråga? Mm. Det är klart du får. Jag vill också ha, inte nu. Nej, jag är inte så jävla sugen på det. Men... Alltså, jag är typ inte sugen på det, men det finns ingenting annat sätt att äta. Det finns inget annat sätt att äta. Nej, jag vill bara ha någonting sött. Men vi har alla andra grejer. Nej, eller? Jo, någonting annat måste vi ha. Jag tror det finns i skåpet och det finns typ Smarties och sådär. Fan vad ni stackar upp med godis, Marcus. Jag har i min jacka. Ja. Awesome. Det finns massa grejer. Marcus, fan vad onyttiga ni är. Bara, men vi har godis överallt. Ja, men det är klart. Man måste ju stacka upp lite. Eftersom godis kan ändå stackas i 64. till skillnad från ägg. Nu är de två rätt. Och den här är igång. Vi har två stycken sådana här är igång på den här sen nu. Så nu är det sista åt det här hållet. Den behöver bli mer boost race. Oh my god. Har du med dig massa guld, Evelyn? Ja. Jag sa att jag tog av henne då. Ja, jag vet. Fast jag var inte säker på om ni tog med det eller inte. Jag fick henne att glömma det med flit, du vet. Ditt hår är kapat. Mm. Du kan göra en sån bild så brukar jag bara dra in ögonen på sidan. Bara men jag går och... Eller ska det vara den? Där. Nu gör hon Evelyn. Där. Där är det mina fina. Ja. Min arm försvinner. Ja, din arm är lite för grön. What? Jag tänkte, har jag tatuering? Och by the way, vad tycker ni streamen om den här green screenen? Är den bättre än vad den var förut? Eller för att vi har installerat en ny lampa här, en spotlight, så att det är likadant ljusheten. Och det blir väldigt mycket ljus här inne. Så det är inte så himla mycket flimmer längre. Det är lite flimmer på det svarta, jag märkt. Men jag vet inte hur det ser. Men det är, jag tror att det är mycket bättre än vad det var innan i alla fall. Om vi testar att ta fram en typ med sån här. Du har inte den. En kudde. Fast den har fortfarande grönt i sig, så det blir som att den har hål i sig. Har du tagit hål på kudden, Marcus?
Ja, och shit, hela den försvann nu. Den ska ju vara blå. Det kanske är det som är lite... Det där. Det är första hålet där. Tror man kan se det själv igenom. Ja, va? Det är inte så greenscreen funkar. Nej, det är inte riktigt så. Ja, jag trodde ju det. Jag tänkte ju fixa en sån här ram runt webcamen och grejer. Bara för jag tänkte att, ja men fan, det är liksom... Det är så alla har det. Men sen kan jag få, fan... Varför inte bara använda greenscreen? Den låg där bak bara för att det skulle bli mindre eko. Mm-hmm. Men... Ja, det var därför jag la den där. Jag trodde du la den bara för att du ska använda. Marcus, du är mindre mainstream genom att inte använda en sån. Genom att inte använda en sån? Ja, eftersom att alla, du säger att alla som alla använder så här ramar runt webcam och grejer. Ja. Du blir mindre mainstream om du inte använder den. Ja, jag vet. Och det är kanske, folk kanske tycker det är lite coolare att ha, att man ser igenom. För jag tycker det är mer trevligare att ha det så här. För jag personligen hatar webcams. Men om den är så här, då känns det mer som att man är inne i spelet. Liksom, för att man kan se, liksom... Mm-hmm. Man sitter fast i spelet, liksom, lite. Det blir lite som nyhetsankar-grej, liksom. Så att jag tycker det är mycket bättre. Ja. Det enda man får göra är att jag kanske inte ska kapa min egen axel här, till exempel. Den. Så att jag... Dra ut den. Så sitter jag så här, då blir det bra. Jag ser inte på streamen just nu, så... Jag behöver inte, den lampan lyser ganska bra på. Och så var en lampa som reflekterar på väggen också. Så att jag ska få ljus i facet. Jag tänker inte pussa Evelyn i livestream. Du vill aldrig pussa mig. Jag pussade till dem förut, bara att de hörde det bara. Mm. Jag fick inte se det. Nu ska vi göra den här grejen. Så snabbt som möjligt, okej? Okay? Så... Vänta, jag måste bara ha ett koll först, annars kommer det aldrig gå snabbt. Måste ha tillgång till att gå dit bort också. Hejdå. Alltså, Linus, du är beroende av att slå folk med ditt svärd, alltså. Linus är förklart säkert beroende av det där. Det är bra. Han är kant och han står med mig hela tiden. Han är så värsta fascinerad av rödljus. Ja, men han sa ju det förut att han inte kunde mer än koppla en redstone till en dörr liksom. Men nu så gav jag dig min dricka. Jaha, var det din dricka du gav till mig? Ja. Men du tog aldrig ut den här vitamingrejen? Nej, för jag trodde att den var... Det var kvar. Jag trodde inte du hade ätit upp den. Men det är ju kvar. Det är en klunk. Nej, det är typ tre klunkar. Den här behövs ju inte på något sätt. Den kan vi slå sönder. Och då kan vi slå sönder den här. Då kan vi gå upp hit. Okej. Okay. Vi ska fixa det här så snabbt som möjligt. Vi har... Ja, ingen time limit. Vi ska dra upp ett hål här. Där. Ja, jag ska dra nu, men tack så mycket. Vi hörs. Ha det bra. Hej. Ha det bra. Hej. Puss, kan vi ses på stan. Lägger vi den där. Vi lägger två sådana där. Vi ska ha en sån här ut där. Vilket vi inte vill lägga på direkt på väggen. Sån, dink, och dink, och dink, och dink, dink, dink. Dink, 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 dink. Var ska jag lägga the gold? Lägg det bredvid kistan i mitt ställe. Eller om du har ett närmare ställe och lägger på, så kan du göra det också. Bredvid kistan vid ditt ställe. Alltså bredvid ändå kistan, tänkte jag. Det var nog ganska dåligt beskrivet. Den där, och vi behöver en sån här också. Där.
Okej, de tre avklarade. Måste upp det här på något lätt sätt. Det aldrig går lätt. Varför har du ingen väderknapp in i Rethia? Jag vet inte, vi har inte någon dagknapp eller någonting i Rethia. Så att, jag kanske har en weather clear 900 000. Så, då går vi ner hit igen och vi har en dit. Dit har vi en sån. Och där. Och där. Vi har också en sån där. Och vi har en sån som ska ligga där. Och vi har också, där har vi en sån räls som ska aktiveras. Så, vi kopplar den dit och vi kopplar en torch dit. Vi ska kolla hur den ser ut. Vi får bygga upp en trappa hit. Är den rätt eller fel? Den är fel. Det betyder att vi behöver göra på det andra sättet. Behöver vi ta bort den? Vi behöver lägga en sån där. Vi behöver ha den där istället. Vi behöver senare ha en sån där och en sån där. Och en... en sån. Vi behöver en sån där. Där. Kapa den också. Just det, det var det som den här behöver inte vara. Den behöver inte vara i den höjden. Den kan gå så. Då kan vi sätta en sån där. Då kan vi sätta en sån där. Och då kan vi sätta en sån här där. Och här kan vi ha en sån. Och då kan vi ha en torch där. Och vi kan ha bort det här blocket. Sätta en sån där. Och den ska vara 1, 2, 3, 4, 5 ticks. Vilket kommer att fungera för den. Och där ska den vara klar. Var det snabbt eller? Det var någorlunda snabbt. Ska vi se hur det fungerar. Den. Ding. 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 Och den här ska byta spår. Ding. Vilket den gör. Gött. Då fungerar den också. Hur bra som helst. Det betyder att alla håll fungerar. Vi måste också para med rälsen här. Och de parar vi genom där. Och där. Så. Samma sak här. Så. Då var de två klara igen. Igen, jag menar inte igen. Mm. Jag uppdaterar spåren i Nerethia. Ja. Det här är centrumspåret här. Precis blivit ett nytt. Det mest ultra hardcore som finns. Jag tänker, centrum är nog det bästa att ändra först. Så det blir mer och mer budget så länge ut man kommer. Men det är precis som i verkligheten. Det är ju självklart man ändrar allting i Stockholm innan man ändrar allting utanför Stockholm. Och samma i Göteborg här. Samma överallt, för att det är den mest vettiga tanken att ha. Den här är dock inte powered. Det ska den vara. Så, vi tar poweren med en liten extra. Kan ta bort den, tror jag. Ja. Här kan vi alltid sätta ett block. Det kan vi inte alls. Jo. Där kan vi alltid sätta block. Och sen där. Det fungerar alltid. Och sen sätter vi tillbaka den. Och vi sätter tillbaka den. Den. Så där nu är den alltid parad. Det betyder att alla håll fungerar nu. Nu är röjuset helt färdigt. Nu är det bara att fixa de här vägarna dit bort. Och vägarna dit bort. Så då är det antingen det röjuset eller det röjuset härnäst. Och det här måste ju designas om såklart. Det kommer bli den jobbigaste delen av det här. Hur ska jag fixa det? Jag vet inte hur jag ska fixa det. För det första kanske man ska ta bort allting som inte har med kopplingen att göra här. Så att vi gör det. Jag måste lämna allting jag har på mig. Och streamen slutar snart. 54 är den på. 6 minuter kvar. Då ska vi se. De behövs inte just nu. Uh, uh, uh,
tycker vi har haft en ganska konsistens. Vi har haft en bra konsistens tillsammans. Nej. Jag tycker vi har haft en ganska bra nivå av tittare den gången, utan det var inte mest i början och sämst i slutet, utan det var mest i mitten och sämst i slutet. Vilket jag tycker är bättre, för då betyder det att de som var här i början, de sitter antagligen kvar, eller att det har kommit fler eftersom, för att de har tyckt att stream var bra. Vilket jag tycker är bra. Så att jag vill hellre ha lite i början och mycket i slutet än att ha mycket i början och lite i slutet. För är det mycket i början, då betyder det att folk har haft för höga förväntningar. Och sen dratt liksom. Oftast betyder det, alltså inte alltid. Och ifall de är kvar i mitten, då betyder det att det har varit bättre i slutet och inte i början. Då har folk haft låga förväntningar och det har blivit högre förväntningar. Så det är bra. Så det här var en ganska lyckad stream, tycker jag. Jag måste hugga sönder allting bara, så jag vill bara lägga av med allting just det. Nu ska det vara gött att ha ett sånt justeringssystem så automatiskt lägger av allting. Du glömde en output. Hur är det? Gjorde jag det? Kanske gjorde det. Hur många megabits har ditt internet? Jag ligger på 100. Just nu, vilket är hur gött som helst. Vilket är anledningen att jag kan streama. Den här har jag gjort. Den gjorde jag först. Den gjorde jag innan vi började köra de andra grejerna. Sen gjorde den här nu alldeles nyss. Och den här gjorde jag förut. Så jag borde inte ha missat någon. Sen måste vi ha ett fint jäkla system här. Det här systemet längtar jag att göra. Det kommer vara så. Det är det som kommer att sätta mallen över de systemen i framtiden. Marcus bjuder in Maja Lill på Skype och ser om hon svarar. Hon är stum i fingrarna. Jag behöver inte ringa in henne. Vi kommer ändå sluta om 3 minuter. Vi kan lika gärna sluta nu i princip. För att det jag kommer göra nu kommer ta längre tid än 3 minuter. English people. Det är faktiskt sant. Vi har nog legat ganska bra på topplistan också över Minecraft. Vi brukar alltid ligga på topplistan på Minecraft. Har man över 1000 views, då ligger man på topplistan i Minecraft. Nej, jag hade fel. Jag menar, ligger man över 642 views, så ligger man på topplistan över Minecraft spelande på Twitch. För att den som ligger på topplistan sist här, man kan viewa all, men om man vill ligga på framsidan över live channels, om man går in på games och ser Minecraft. Om man trycker in på Minecraft, spelar Minecraft, alla spelar Minecraft. Så är den högsta som är längst bort med 642 views. Och vi ligger tvåa just nu. Det finns en som har mer och han har 3500 views. Så vi kanske har legat detta idag. Jag vet inte om inte han har streamat 4 timmar också. Sen dess. Men. Får man fråga varför ni bygger Nerethia? För att det här är min hemstad. Det var här vi byggde från början. Och den här staden har alltid varit huvudstaden över hela servern. Så eftersom Avalon kom och vi började bygga massa där. Och sen kom Norrendor. Och Norrendor hade jag verkligen inte lust att bygga överhuvudtaget. Det nästan drog bort all lust för Minecraft överhuvudtaget. När den staden väl kom. Vilket jag tyckte var väldigt synd. Så jag flyttade tillbaka till Nerethia. Och jag fick tillbaka lusten helt. Alltså, verkligen helt. Jag är så inne i Minecraft just nu. Och vi har spelat så himla mycket. Och det kan Evelyn ha bevis på. Vi har spelat det hela tiden. Så det var därför alla de här rödljusen har hänt. Och ni kanske ser det här och tänker att om det där rödljuset, det har han gjort hur lätt som helst, bara hur snabbt som helst. Utan
Det här har jag suttit med i flera timmar i Creative för att få upp en mall på. Det har tagit tid. Det kan jag intyga. Ja, så att det är inte någonting som kommer fram direkt. Även om det är ganska lite som har hänt i Nureth än så länge, så är det väldigt avancerade grejer som kommer verkligen öka upp prestandan för hur staden utvecklas. Men livestreamen är slut. Vi har precis kommit till 00:00. Och jag kommer sitta och i princip lata mig framför datorn och fortsätta spela Minecraft. Nej. Och gosa med Evelyn. Ja, bra. Gushy gush. Och bygga jättesmå mini TNT som är gullig TNT. Så, men tack för att ni kollat. Och jag kommer köra en sista reklam också i slutet. Så om ni kollar på den så hjälper ni mig hålla uppe streams. Men tack för att ni kollat. Det betyder jättemycket. Och vi hörs i nästa stream, som kommer nästa vecka på fredag 8:00 som vanligt. Och hej då. Hej då. Hej då. Och